duktig Freddy. Yes, bra! Du kom ihåg. Yes, mycket bra. Yes, bra killen. Yes, vad duktig du är. Nu var det långt bort. Yes, mycket bra killen. Vilken duktig kille. Ska du komma upp och sätta dig, ja? Yes, superbra. Duktig. Yes, hela vägen. Vilken kille. Så bra du var. Yes, super. Yes, mycket fint. Så upp där, bra, duktig. Liten ekorre. Och så ner där. Yes, superbra Freddan. Och 2 tassar fick vi idag. Yes. Yes. Mycket fint. Åh, den var jättestor Freddy. Nu får du tugga ordentligt. Duktig kille. Slut. Bra, duktig. Yes. Mycket bra. Yes, superbra. Yes. Yes, mycket fint. Yes, bra. Yes, nu tar du i ordentligt här Freddan. Bra Freddan. Vi ser om vi kan ta 2 tassar. Yes. Kunde ta. Yes. Bra. Yes. Super. Yes. Bra. Yes. Byta av lite. Den var så stor. Ja, det var jag som var snålsam. Där. Byta av ordentligt. Jag tar den då. Yes! Nu tog vi 2 tassar! Wow, vilken kille, så bra! Duktig! Bra på killen! Ska vi se. Yes! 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 Och du tog i! Vilken fosterland! Ja, jag skrattar åt det. Yes! Du tar ju det här väldigt seriöst, Freddy. Bra. Där, ja, yes. Yes. Superkillen. Yes. Bra, in med dem så. Nu ska du nog inte sitta så där längre. Det är jobbigt. Varsågod. Slut. Superbra, Freddy. Nu får du vara snygg på den övningen. Du kan äta lite godis där. Ja, men du får hjälpa till lite, Trisa. Yes, där var det man satte på den. Kan du visa? Yes, där sätter man på maskinen. Yes, mycket bra Trisa. Freddy. Yes, super Dusty. Yes, wow Dusty, duktig. Yes, varsågod. Yes, jag hinner inte med Dusty. Yes, super hela vägen. Bra, duktig Freddy. Nu tar du den åt fel håll Dusty, då får du gå runt lite grann. Dusty, Dusty, här, varsågod. Mycket bra, precis. Nu rättar du upp den där, det var väldigt begåvat. Det var ju helt uträknat tänker jag. Varsågod. Så jag kan ta den nu. Yes, super Dusty! Wow, vilken kille till att vara smart. Ja, vad säger du? Är du inte imponerad, Trisa? Jätteimponerad. Bra, Trisa. Du är inte alls imponerad, du Freddy.
Du tyckte du var duktigare med ditt lilla trick.